snålt. Och då kan Kiese Thelin rulla in 4-0. Som lag så kommer man ha mycket boll och det kommer skapas mycket situationer runt oss i straffområdet. Och då kommer det också 5-0. Och då är det ett hattrick för Kiese Thelin. Och det är ny straff för Malmö. Ja, inga tveksamheter från Anasi. Den mot Kiese Thelin, där också Bolin. Och här är Skogmar som lyckas trycka in den där bollen. Det är 7-0 Malmö FF. Adrian Skogmar. Den svenska kuppen. Just nu. Han följer Vecchia som får göra mål.